Varmt välkomna till ett nytt rykande fest avsnitt av Ringside. Vad kommer vi gå igenom idag, Mellis? Vi kommer ha en snabb genomgång av resultaten, tidigare matcher. Vi kommer att gå igenom Svanströms och Mellströms toppar i laget. Vi kommer också ha en gäst i form av Daniel Håkansson. Och sen ska vi snacka lite om Starkampen också. Det blir ett härligt avsnitt. Just det. Vi kan väl inleda med resultaten sen vi träffades sist. Det var en god match i början där. Ja, just det. Vad var det för match nu? Just det, var derbyt mot Kalmar, ja. Just det, så var det, va? Ruskigt härlig match, får jag ändå säga. Ja, skönt att vi tog den vinsten med 4-2. Vi har ju haft lite svårt mot Kalmar i derbyna. Ja, det måste man ju säga. Det har vi haft. Men förlösande seger, verkligen. Och inför alltså en kokande Liljas. Ja, jag måste verkligen ge en eloge till alla som var där och höjde stämningen. Sen har vi haft 4 raka vinster till. Precis. Så att, full pott de sista 5 matcherna. Och fortsatt serieledning. Om vi ska ta ut vasen, vem har imponerat mest på dig under säsongen? Ja, jag kommer nog välja Sebastian Borg. Som har haft en lysande start och säsong hittills. Måste framhäva hans jobb. Jag vet om han har jobbat extremt hårt i sommar, under sommarträningen. Och jag tycker det är häftigt när en kille som verkligen lägger ner det här jobbet extra får utdelning som Sebastian har fått. Så att, väl värd, verkligen. Ja, jag håller med dig fullt. Mm. Vem har du valt ut? Jag har ju gjort det lätt för mig och valt målvakten Robin Johansson. Han kom hit med höga förväntningar och jag har ju verkligen levererat. Ja, verkligen. Stått på huvudet i jag vet inte hur många matcher. Framförallt kanske stabil rakt igenom. Mm, han har inte haft några djupa svackor alls. Nej. Och det är ju faktiskt så att vi har ju många uddamålsegar. Eller 1 eller 2 mål och då har han varit avgörande. Så ja, att vi har tagit med vinsterna. Ja, men precis. Jag håller helt med. Du hade ju även en bubblare. Ja, just det. Jesper Mångs, nummer 5, som jag verkligen har fått upp ögonen för här nu sista matcherna, som jag tycker har gjort extremt bra i det tysta. Kanske inte syns jättemycket, liksom ingen flashy spelare så, men som är otroligt fysisk, duktig defensiv, som jag tror kommer bli jätteviktig för Nybro ju längre säsongen lider. Och han är ju fortfarande ung. Men han känns ändå så rutinerad. Ja, men precis. Så att, verkligen imponerad av honom. Nu har vi fått ett riktigt fin besök här i form av Daniel Håkansson. Välkommen. Tack så mycket. Hur är läget med en sån herre? Jo, men det är bra tycker jag. Tack som frågar. Kan du inte summera säsongen hittills? Vad tycker du om att? Jo, men jag tycker det har sett bra ut. Toppa serien och spelat många bra matcher. Så det är kul. Vi har ju inte sett dig på isen nu på sistone. Du har lite skada. Mm. Jag fick en smäll mot Borås under förra veckan. Så jag är på gång tillbaka. Mm. Just den här smällen du åkte på. Vi har ju kollat på den i efterhand. Och, alltså jag personligen tycker ju den är ruskigt ful. Det är ju en, enligt mig, solklar sån här slowfoot som det kallas. Och egentligen avstängning på en sån grej. Har du sett den i efterhand och vad tycker du? Mm. Ja, men jag har sett den i efterhand och tycker väl också att den är ful. Vet att de straffar det ganska hårt i högre serie. Så ja, jag håller med. Mm. Hur ser statusen ut just nu? När kan vi räkna med Håkansson på isen igen? Mm, jag har tränat på is idag. Så går allt som det ska så kan jag förmodligen spela på onsdag. Vem i laget skulle du säga har imponerat mest på dig hittills? Då måste jag säga Robin. Han har varit riktigt bra. Riktigt bra val. Ja. Vem i laget är bäst på 2-0 på uppvärmningen? Ja, det är jag. Utan tvivel. Och vem tror att han är bäst? Ja, Kalle Hult. Han tror han är en riktig trixare, men det går inte så bra alltid. Vem är mest utseendefixerad i laget? Alexander Stensson. Yes. Vem har svårast att passa tiden till samlingar till exempel? Ilestedt. En riktig skräll faktiskt. Ja, varje dag. Om du inte hade spelat hockey, vad hade ditt drömyrke varit då? Ja, i och med att jag vinner på Totouch varje gång så får jag väl säga fotbollsspelare då. Det hade varit kul. Härligt.
Kan jag tänka mig. Jag har sett hur grym du är på tvånudden eller two touchen. Så. Ja, ibland. Ibland lyckas man. Inte alltid. Härligt att du tog dig tid. Så hoppas jag att vi får se dig nu på onsdag mot Kallinge. Ja, hoppas det. Tack så mycket. Tack för att du kom. Tack. Då är det dags att gå vidare till vår sista och kanske mest viktigaste punkt. Varför sitter vi i de här mustascherna egentligen mest då? Ja, vi har ju valt att bidra och stödja mustaschkampen. Men som du säger, visst, en liten fånig mustasch möjligtvis, men till ett djupare och kanske allvarligare syfte. Ja, prostatacancer är ju faktiskt den vanligaste cancerformen i Sverige och drabbar 27 män varje dag. Så att, har ni inte gått in och bidragit, gå in på mustaschkampen.se och lämna bidrag där. Har du lämnat? Jag har lämnat. Har du lämnat? Jajamän. Viktigt, in och skänk det ni kan. Ni behöver inte skänka mycket. Skänk alla lite så blir det mycket. Tack för idag, säger vi. Ja, tack för det. Klint avslut. Ja, som vanligt.